Och det där var en låt som Petra. Vad har Petra tagit vägen? Har hon försvunnit från jordens yta eller har hon tagit ett sabbatsår? Sabbatsår! Jag tror också det. Det var ungefär som jag gjorde förra året. Jag tog ett sabbatsår. Men 1981, då tog jag inte ett sabbatsår. Då jobbade jag på högtryck. Jag satt i en källare, en förort till Stockholm, som heter Örby. Och skrev låtar om och om igen. Den här låten blev skriven då. Den här låten behöver inte ha någon fantasi för att komma med i. Går så här. Oh,